5, 4, 3, 2, 1. Kör! Höger 5, 100. Vänster 4, halvlång. Till höger 4 plus, halvlång. Alltså höger 4 plus, halvlång, 300. 300. Vänster 5 plus, 200. Höger 6, 100. Passa upp vänster 3 plus, nyper minus, halvlång. Höger 4 plus, 80. Höger 2 plus. Till vänster 3, 80. Höger 4. 80. Krön till vänster 5, 60. Höger 5 minus, 60. Vänster 4 minus, 120. Höger 4 plus, 250. Höger 6, 80. Höger 5, 50. Vänster 3 plus. Höger 4 smalt, vänster 5 minus, 100. Höger 4 plus, 50. Vänster 4 plus, 250. Höger 6, 120. Vänster 4 plus, 80. Vänster 4. 60, höger 3 minus, halvlång. 50. Höger 5 till vänster 1 i vägskäl. Till höger 2 minus. Till bro. Vänster 4 plus, lång nyper. Till höger 4 plus. Höger 4 plus 40, sen öppen vinkel vänster 1. Här? Ja, vänster 1. Till 1. Till litet krön. Till höger 5. 180. Så har du krön 80. Vänster 4 plus, lång över litet krön. 4 plus, lång över litet krön, 150. Höger 5 minus, 400. Vänster 5 minus, 400. Höger 4 över krön, öppnar över krön, 80. Den öppnar över krön, 80. Höger 4 plus över litet krön, 250. Vänster 5 minus över krön, halvlång nyper. Passa upp 40, höger 1 i vägskäl. Höger 1 i vägskäl. Upp till krön, 200. Vänster 5, 250. Höger 4 plus, 120. Kom igen. Krön 50. Höger 4 plus, lång. Kinks över
krön 600. Oj. Längs över krön 600. Pass upp, höger 4, nyper 1. Trångt, nyper 1, trångt. Öppen vinkel vänster 1. Höger 2. 100. 5 kilometer. Höger 5 över krön. 50, vänster 2. 60. Höger 5 minus 100. Höger 4 plus över litet krön 80. Vänster 4 halvlång. Till höger 4 plus över krön. Alltså höger 4 plus över krön 100. Vänster 3 50. Höger 4 minus 50. Höger 2 nyper över krön 100. Ja, nyper över krön. Vänster 2 plus nyper 80. Höger 4 plus över krön 80. Vänster 5 över krön 80. Vänster 3 minus 200. Så har du krön omgående vänster 4. Till vid höger 5. Alltså höger 5, 50. Höger 5 minus. Vänster 4. 30, höger 3 minus öppnar. Oj, vänster 3 plus över krön. Alltså vänster 3 plus över krön 80. Höger 2 plus. Till vänster 4 över krön 60. Höger 4. 80. Vänster 3 nyper. Höger 5 minus halvlång nyper. Långt kvar eller? 3 kilometer kvar. 5 minus 50 krön, 60, vänster 2 plus. 60. Vänster 2, till höger 2. 60. Vänster 2 plus, nyper ner över krön, 200. Har du lyft. Lyft Kings 350. Har H0 vänster i vägskäl. Dåligt. Höger 5 minus. 120. För litet krön till höger 4 plus. 50. Litet krön. 80. Vänster 2 plus nyper. 40. Höger 4. 150. Krön. Höger 4 minus. Till vänster 6. 80. Vänster 4. Till litet krön. 250. Så har du krön. Höger 5 plus. Höger 5 plus 60. Höger 4 minus. 60. Höger 6 över litet krön. 100. Höger 4. Vänster 4 plus. 100. Höger 3 minus nyper. 40. Vänster 2 plus förbi mål. 50. Höger 5, 200. Alltså det är inget sås kvar alls. Ingenting. Och det är för att jag oroar mig över hela sträckan. Att det här, Ja, okay. Jag såg näten stod i botten. Ja.